Hej, idag ska vi baka ett lite snabbare bröd som jag ska köra i degblandare och inte lägga i kylen utan det ska gräddas idag. 225 gram vatten, surdeg från igår som är matad med mestadels, det är vetesurdeg som är matad med mestadels vete men även lite råg. 250 gram surdeg. 375 gram vetemjöl special. Jag har kört 5 minuter på låg hastighet och 3 inne på tredje minuten på lite snabbare. Så nu ska jag tillsätta saltet och sen 2 minuter till och sen finito salt. Sidigra. Så den ut så. Då gör vi som Martin säger och har lite olja i jäsbunken. Jag gör så här. Ja, men det blir ganska bra. Så ser man var den är liksom. Ser vi hur mycket den reser sig. Och vi ska göra 3 vik, ett efter en timme och sen 2 till efter 2,5 timmar. Och så ska jag gå upp till dubbel storlek och sen köpa vinden i ugnen. Ja, det syns som ett tag och vika lite. En timme har gått, dags att vika. Vik 2, en halvtimme senare. Den kommer upp lite tycker jag. Kan man ju titta på den sen också kanske. Hush, hej! Sådär, tredje viket. Nu börjar den bubbla upp lite här i alla fall. Ni ser. Känns luftig uppröst. Då var det bra så. Då ska vi kanske vänta 2 timmar eller något. Ja, men den får komma upp ordentligt här nu i alla fall. Så ska vi bara värma upp den här besten till baksten jag har. Så ska vi köra grädda den här rakt på utan sån här vad heter det? Kastrull eller vet. Ni vet. Så det här aset ska jag lägga in här i ugnen då. Nu är det ganska spännande för nu ska vi skälpa ut den här degen på bänken och bara vika upp den en gång. Och sen ska vi skjutsa in den rakt i ugnen på bakstenen där. Och jag har gjort så här innan så att det finns en liten chans att det går åt helvete. Så vi får se hur det här går. Ni ser här kanske att den var där liksom. Så den har ju typ tredubblat nästan. Jävlar, kolla. Väldigt luftig den. Jag är lite rädd för att ta i den här. Vi får se, jag ville ha ett sånt litet avlångt bröd här så vi får se om vi kan få till det. Se om vi kan ha lite klick här. Fan, skulle ju skjuta upp den här. Wow. Så, tänker jag. Bara. Ganska snäll mot den över då så att den ändå har kvar all luft i sig. Nu kör vi bara.
också. Det har gått en kvart på 250 och 20 minuter på 200. Så jag vill bara kolla hur varmt det är. Det kan man göra om man är osäker. 98. Där omkring, 98,5. Jag sa allt över 96 eller så. Det är bra. Så ser det ut. Men det är väl roligt att göra ett bröd samma dag. Man ska helst inte skära upp bröd direkt så här. För de ska få bakas klart inuti och fukten och så ska jag hit och dit. Men jag skiter i det. Jävla skorpa. Ser ju trevligt ut. Tycker jag. Väldigt, väldigt hård skorpa. Det kanske är gott. Det är lite mildare i smaken i själva surdegssmaken. Och det stämmer ju också med vad folk säger. Det utvecklar ju mer smak när det får ligga och jäsa i kylen över natten. Längre liksom. Jag kan tycka att den här skorpan är lite extrem. Men det är milt och gott. Mild och god smak. Som sagt, otroligt hård skorpa. Jag tror det beror på att när man bakar vanligtvis i kastrull eller så här, så som jag gör, så går vätskan runt där mycket bättre och hålls kvar. Jag tror att vätskan lämnar nu när den är rakt i ugnen så här. Så det är bara vad jag tror, det kanske inte alls är så. Men det var gott i alla fall. Lite mildare som sagt i smaken. Så ja, smakar. Det var det. Hej då.